Hej och välkommen till årets första avsnitt av Museipanelen. Museipanelen är en del av Riksantikvarieämbetets omvärldsbevakning för museer. Och ni hittar våra artiklar och videor och en massa annat smått och gott på raa.se/omvald. Förra året så började vi åka ut med museipanelen till museerna och besöka dem på plats och sända därifrån. Och vi fortsätter med det under 2024 och idag så har vi haft den stora glädjen att bli inbjudna till Regionmuseet Skåne i Kristianstad. Och vi är omgivna av bilder tagna av den japanske fotografen Tsukita, föreställande David Bowie. Så att David vakar över oss. Hur känns det, panelen? Varmt välkomna hit. Jag ska presentera er. Vi har Christian Penalva, utställningschef på Kulturen i Lund. Hans Bergfast, verksamhetschef på Helsingborgs museum. Och så Anna Hadders, intendent och utställningsproducent här på Regionmuseet Skåne. Stort tack för att vi får vara här. Ja, kul att ni vill komma. Ja. Ni är hjärtligt välkomna. Tack. Och vi har ju också en publik med oss. Kan vi få höra hur ni låter? Ni är såklart också hjärtligt varmt välkomna. Och innan vi drar igång samtalet så ska jag berätta att nästa museipanelen äger rum på vårmötet i Karlstad den 23-25 april. Museibranschens viktigaste möte brukar det ju kallas och årets tema är Glocal. Tänk globalt, agera lokalt. Jag tänkte kolla med er i panelen först. Vad ser ni mest fram emot på årets vårmöte? Ska ni dit förresten? Ja. Ja. Alla tre. Även mötet med alla kollegor tycker jag. Ja. Förutom att det är spännande programpunkter. Och jag ser också fram emot resan. Jag ska följa med till Oslo. Och titta på museerna där. Ja, vad roligt. Anna? Ja, men jag håller med om att det är ett av få tillfällen på året när man kan mingla med kollegor och man kan berätta vad man själv håller på med och få höra vad andra håller på med. Men sen tycker jag det här internationella perspektivet är väldigt intressant för att vi behöver det för att både för att få inspiration och nytänk in i vår värld, men faktiskt också när det gäller finansiering. Christian, du har en speciell roll på vårmötet. Du sitter med i den jury som utser årets museum som delas ut. Precis. Hur går juryarbetet? Nej, men det går jättebra. Alltså, jag sitter ju som sekreterare i ICOM, svenska ICOM. Och vi har flera programpunkter på vårmötet, så det ser jag verkligen fram emot. Förutom det ni sa också, att träffas och prata. Men som jurymedlem i årets museum så åker vi faktiskt nu på lördag på vår juryresa. Då vi ska träffa de tre finalisterna då. Så vi åker till Bildmuseet i Umeå och sen till Göteborg, Sjöfartsmuseet Akvariet och sen till Eskilstuna Stadsmuseum. Så det ska bli jättespännande och det kommer vi ju att sen gå igenom och bestämma då vem det är som blir vinnare som presenteras på vårmötet. Sen så har vi faktiskt flera programpunkter som ICOM anordnar också med Sally Jerkovich till exempel från ICOM USA som kommer att vara med i en panel, ett panelsamtal och sen också frågor om Haagkonventionen som fyller 70 år. Som vi också ska diskutera. Så mycket spännande. Mycket spännande. Men vi kan alltså inte pressa dig på att avslöja någon vinnare. Alltså. Nej, men det vet jag inte. Nej, det är tre fina finalister. Det har varit jättespännande arbete. Så det ska bli kul att se nu verksamheterna på plats. Och höra dem berätta själva. Hörrni, vi ska dra igång samtalet. Det är tre frågor vi ska svara på. Vi börjar med den första. Lämpligt nog. Museer har länge arbetat med immersion, men räcker det? Gör vi det tillräckligt bra? Svaret på den frågan är tyvärr oftast nej. Det här skriver Kajsa Hartig, avdelningschef för museiupplevelse och samlingar på Västernorrlands museum i en essä på Omvärld och insikt, våran sajt för omvärldsbevakning. Texten handlar om de immersiva turistattraktioner som blivit allt mer populära under de senaste åren. Bland annat
Outernet i London som öppnade förra året och som under första året hade 6 miljoner besökare, vilket var mer än British Museum. Frågan till er i panelen, är museerna för dåliga på emission? Ja eller nej? Christian får börja. Ja, men jag tycker att det är... Ja eller nej? Ja, vi är för dåliga. Ja. Hans? Ja. Det blir ju tråkigt, men mitt svar är ja också. Ni är enhälliga, ja. Kanske ska vi börja med, vem vill förklara, vad är immersion och vad är immersiva upplevelser? Det pratas mycket om det. Vem skulle vilja beskriva det begreppet? Nej, men alltså immersiva medier, det är ju ett samlingsbegrepp för olika tekniker som man använder för att liksom kunna hjälpa en besökare att komma in i en viss känsla, en viss miljö. Liksom, att man liksom blir omhullad av den upplevelsen. Så, alltså immersivt i sig handlar väl, måste inte ha med teknik att göra. Ja. Men det är ofta teknik man tänker på. Ja. Men då kan ni få... Vem vill börja fördjupa sitt ja? Hans? Jag stannar lite grann vid det här med det immersiva, för att jag tycker det är spännande att vi har, om man med immersivt också menar då att en omslutande upplevelse, en upplevelse där jag förflyttas in i en annan tid, och då lyfter man ju att egentligen har vi ju jobbat väldigt länge med den typen av upplevelse. Friluftsmuseerna lyfts ju fram som ett exempel. Det tycker jag är lite intressant att om man lägger en bredd i ordet immersivt så kan det bli spännande att se att vi har jobbat med en ganska lång tid. Men det är klart att om man tittar på de exemplen som ges på stora satsningar med immersiva upplevelser, så är det klart att man känner väl själv då att man ligger lite efter kanske i den typen av möjligheter då, att skapa den sortens upplevelser. Ja, men jag tänker det också, att vi har... Det finns möjligheter och det vi gör är inte dåligt, men när man ser hur många som går på sådana här attraktioner som kommer upp, då måste vi fråga oss, vad är det som gör att folk faktiskt går på det? Hellre kanske än att gå på våra museer. Och jag tänker inte alls att men det är ju det här som är framtiden, vi behöver inte ha några samlingar kanske mer, vi bara har foton av dem och så smäller vi upp dem på väggen. Det är inte det. Nej. Men att kunna kombinera och att vi kan lära oss av det som finns och ta in små bitar av det. Samtidigt som det ju alltid är så, det vet vi ju alla som jobbar med basutställningar, man tänker att nu ska vi ha någon ny häftig teknik här. Så i den typen av utställningar som står 15-20 år eller mer, så är det ju lite risky business, för att det händer mycket med tekniken och så plötsligt fungerar den inte och så har man inte supporten kvar. Så att man får ju hitta tillfällen där man gör det på rätt ställe och vid rätt tidpunkt. Christian, varför är museerna dåliga på det här? Nej, men jag tänker på, du säger det här med att vi behöver vara nyfikna och lära oss. Och jag tror att vi, eller många av oss, har kanske för lite erfarenhet och för lite kunskap av vad som faktiskt är möjligt idag. Och där behöver man liksom göra mer omvärldsbevakning och titta runt och ta in de liksom upplevelserna och erfarenheterna för att se, alltså, hur kan vi använda det på vårt sätt utifrån vår ekonomi och så. För att det är ju så att, jag menar, alltså, hur många människor som helst som spelar spel till exempel och som redan har så nära till den tekniken och de olika världarna som finns där ute parallellt. Och det tror jag att vi ibland saknar, alltså den erfarenheten. Som Hans var inne på, museer jobbar ju med immersion i det begreppet att man jobbar med omslutande upplevelser. Kan man tänka sig att museernas autenticitet, kan de konkurrera med den här immersiva tanken? Alltså museerna står för det som är äkta. Hans? Jag tror du är inne på ett spår där, att museerna har helt andra möjligheter att verkligen jobba med originalen, alltså med våra föremål och våra samlingar. Och tittar man på en del av de här exemplen så får man väl säga att de är ju kommersiellt gångbara, om man så uttrycker det.
Och ibland kanske man går därifrån med en känsla av att det gav inte det där djupet som jag menar att museerna faktiskt kan bidra med och stå för. Och känner sig väl ibland kanske lite gammalmodig, men jag älskar ju föremål och jag älskar ju originalen och jag älskar ju det att vi visar våra original, att det är det man upplever. Går man på en konstutställning så får du konsten i sitt original. Sen kan den ju förstärkas, den upplevelsen, med olika typer av immersiva och tekniska lösningar. Men, så det är absolut spännande då, va, på många sätt. Men museet har ju också en roll, ett uppdrag som jag tänker man måste alltid återkomma till. Anna. Jag kom att tänka på en jämförelse där med, jag förstår ju och håller med, visst, föremålen, det är det som gör oss unika. Men om man tittar på en sånt besöksmål som Lascaux-grottan till exempel. Det är ju ett klassiskt där man ju faktiskt inte, man får ju inte se the real thing, för där kan vi inte vara, för då andas vi sönder dem och det blir alger. Och det är ju ändå, det är också ett ställe som det kommer otroligt mycket folk till. Så att jag tänker att det, och det, vi har ju föremål som är för känsliga och sådär, men att man, det är inte att vi ska göra det ena eller andra, men att vi kan stärka upplevelsen av fantastiska föremål och sen liksom höja berättelsen genom att göra immersiva grejer så att man möter personer som inte finns längre eller vad det nu kan vara. Sen tänker jag också att det kan skilja sig från olika grupper och generationer, alltså vad som är verkligt. Alltså en digital upplevelse kanske är verklig och autentisk på sätt som vi i vår vardag när vi jobbar på museer inte liksom tänker att det kan vara. Jag menar om man sitter och spelar hela dagarna och lever väldigt mycket i den världen så utgör ju det en stor del av det livet man faktiskt lever. Och det är det jag tror vi behöver liksom förstå mer. Alltså hur... Alltså vilka olika världar finns parallellt idag? Och vilka världar är vi dåliga på liksom att gå in i och utforska? Som kan vara minst lika verkliga. Ja, men jag har varit och sett till exempel Van Gogh The Exhibition som var den första jag såg på Kalmar slott. Och jag måste säga att jag tyckte det var otroligt häftigt att man satte sig där och man var omsluten och det var, och där var det faktiskt också en berättelse på ett väldigt fint sätt om hans liv med liksom bilder på brev som han har skrivit som någon läste upp, så att det var mer än bara bilderna. Och jag som inte i grunden är liksom konstmänniska, går på konstmuseer och så, kan tänka att om man har den här typen av utställning så kanske de också kan locka fler att faktiskt gå och se the real thing hos oss. Så att det kanske är bra för oss att det finns såna här upplevelser som gör att vi kan liksom få in dem. Ja, men hos oss kan du se den riktiga. Det tror jag också. Samarbeta mer med de här aktörerna helt enkelt. Ja, kanske. Nej, men jag tänker också, vi har ju jobbat med en immersiv upplevelse på kärnan och då har vi ju använt kärnan, originalet, platsen, rummen, miljön för att då kunna berätta berättelsen om kärnan på ett annat sätt. Vad är kärnan för? Kärnan är ju vårt medeltida borgtorn i Helsingborg. Man glömmer som helsingborgare lätt att alla inte känner till kärnan. Det är ju liksom så. Jo, och att just använda originalet, förstärka berättelsen och göra det på ett annat sätt så att det blir levande, precis som du säger, för många då. Så det tycker jag är ett spännande sätt. Och det är ju vi har gjort en ganska begränsad ändå satsning där, va? Och kunnat hitta då en finansiering för den. För där är ju också, tror jag, en problematik som vi lever med i museivärlden. Hur finansierar man stora immersiva satsningar? Och hur klarar man supporten när väl det projektet är över? Ja, just det. Resurserna brukar ju vara det man anger först när man avfärdar den här typen av upplevelser. Hur uppfattar ni att museisektorn upplever det här? Rynkar man på näsan eller tycker man att det är spännande? Jag tror inte man rynkar på näsan lika mycket som man gjorde för 5-10 år sedan. Det tror jag inte. Utan jag tror att se alla de här olika fenomenen och kulturyttringarna, att man är en pusselbit där. Och där är ju det här med samarbetet och ta reda på mer. För att jag menar, det är inte förrän vi undersöker och förstår vad vi kan göra som vi faktiskt kan söka medel för att göra det vi vill göra. Och det får man ju liksom pröva först, tänker jag.
Ja, tack. Vi går vidare till nästa fråga. Den handlar om någonting som är på alla läppar just nu. Kulturkanon. Nu i mars så drar ju arbetet med den här kulturkanon som kulturminister Parisa Liljestrand har beställt. På Omvärld och Insikt så har vi skrivit en artikel om Nederländerna som har haft en kanon sedan 2007. Och förra veckan så skrev Niklas Körhalmi som är chef på Arbetets museum och även ordförande i Sveriges museer en debattartikel där han varnade för att en svensk kulturkanon kan bli exkluderande. Han menar också att det finns en risk att museerna, och jag citerar, med sin höga trovärdighet kidnappas och blir ett redskap för nationella strömningar. Frågan till er är, finns det en risk att en svensk kulturkanon minskar museernas betydelse? Anna får börja. Nej. Nej. Nej, jag tror inte det heller. Nej. Vi är ju överens. Vi är så eniga. Det är konsensus som råder här. Vem vill börja? Varför tror ni inte det? Men jag tänker att det kan ju snarare vara tvärtom. Mm. Nu ska jag höra vad Parisa Liljestrand säger, så uttrycker hon ju det här som ett upplysningsprojekt, ett kunskapsprojekt. Det är ju perfekt. Det vill vi ju gärna vara med och ställa upp på. Sen hur den ska användas och hur den kommer te sig, det är ju frågan. Men oavsett så är det väl så att om det nu skulle bli den värsta farhågan som vi tycker att den styr åt helt fel håll, så är det ju ändå inte så att vi inte kommer ha en betydelse i den. Jag tror att då, ja, det kanske blir då att vi blir gisslan möjligen, men oavsett så på något sätt så kommer vi ha en möjlighet att påverka hur den används, tänker jag. Men delar ni den här oron? Ja, alltså jag tänker att det kommer inte minska museernas betydelse för de grupperna som redan besöker oss. Men det kanske liksom inte ökar. Alltså vi har ju fortfarande problem att nå. Det har ju liksom undersökningar visat att vi når ju jättemånga. Det är ju miljontals människor som besöker museerna och som återbesöker oss. Men att det fortfarande finns grupper som inte kommer. Och de kanske, där kanske det finns en risk att man med en kulturkanon inte når dem. Men å andra sidan så finns det väl intentionen där är väl också att kanske nå fler grupper. Ja. Hans? Ja, men vi vet ju inte så mycket om vad den här kanonen eller kanonen ska innehålla eller vad den kommer att mynna ut i. Men jag tänker mig att museerna, vi har ju våra uppdrag och vi har vår museilagstiftning. Och den innebär ju att vi med armlängds avstånd, vi har ett bestämmande inflytande över vad vi som museum vill göra och vad vi vill engagera oss i. Det avgör vi ju själva. Så en kanon ligger ju liksom vid sidan om då. Vi kan ta till oss delar i det som kommer fram. Om det liksom finns inom det vi tycker är prioriterat inom vårt uppdrag och så, tänker jag. Och när det gäller museerna och möjligheterna, så det exemplet ni har lyft fram här ifrån Nederländerna tycker jag är intressant. För där är ju ett museum som då kunnat använda den kanon som togs fram i Nederländerna då. Ja, just det. Det är Friluftsmuseet ja. Som har en kanonutställning. Ja, och uppenbarligen drar mycket publik till den utställningen då. Så det är väldigt tidigt att säga, tycker jag, vad det här kommer att medföra egentligen. Anna, du ville säga. Ja, men det är intressant med den nederländska kanonen, just att den är ju den verkar mycket mer precis som den danska, bokstavligt uttryckt, alltså framtagen för skolorna. Och om man tittar på den utställning som gjorde Holland, så är det inte en kulturkanon på det sättet, alltså det är ju en historiekanon skulle jag säga. För att de har ju mer exempel, det är ju Anne Frank och det är deras roll i Balkankriget och det är invandrares roll när de kom. Och det tror jag inte kommer få någon plats i den kulturkanon som det är beskrivet nu. Nej. I alla fall i Sverige, att det kommer in. Vilket kanske är synd. Det som jag gillade också med deras arbete, det var ju att det var inbyggt att se över kanon. Om det var en 10-årsperiod. Och det tror jag är jätteviktigt, för att, och det skriver ju Niklas också om, att det liksom, ja, vad är viktigt och betydelsefullt
i dagsläget för en viss generation behöver ju inte vara samma sak som för en annan generation. Och där tror jag det är väldigt viktigt att vara lyhörd och öppen. Och de har ju reviderat kanonen i Nederländerna i ett tillfälle och då lyft ut ett antal saker som då inte var aktuella igen längre, ansåg man då. Va? Och har varit väldigt transparenta också uppenbarligen i sin process. Jag tror ju att det är viktigt att museerna är med i det här arbetet och är med och påverkar innehållet i det här arbetet. Det tror jag är väldigt angeläget och viktigt. Jag tror det är bättre att vara med och försöka, om man nu blir inbjuden, att vara med. Att man då deltar i processen och ser till att göra så mycket man kan för att påverka den då i den riktning man tycker är viktig och angelägen då. Lars Trädgård som är ansvarig för att ta fram den här kameran, han är historiker och vi såg de presenterade kommittén här för några veckor sedan och det var ju ett kraftigt fokus på litteratur. Hur ska museerna göra sig hörda för att få vara med och påverka kanonen? Ja, visst frestas man att säga kanonen. Ja, det är lätt att säga fel. Du säger ju det här att man behöver, alltså, jag menar, blir man inbjuden eller inte? Alltså det återstår ju att se vilka områden de landar i. För som jag har förstått det så har man ju inte bestämt det än. Och sen så har ju Lars Trädgård själv pratat om sin bakgrund och vad han tycker är viktigt. Så att jag tycker det ska bli jättespännande att följa arbetet. Ja, hur vi kan göra för att påverka kanon. Vi får gå med som privatpersoner, för de säger ju att även privatpersoner ska vara med och påverka. Så då kan vi smita in den vägen kanske. Ja, alltså jag menar, det finns ju redan massor med olika kanons. Och jag menar, olika museer jobbar med olika ämnen och har liksom utifrån sin repertoar och vad man visar på museerna, liksom sin berättelse som man förnyar efter 20 år och så vidare. Men oftast kanske med samma tidsperioder, men lite nya frågor och uppdaterad forskning och nya föremål och så. Så att vi har en bra och lång erfarenhet av att jobba med det. Så det vore ju synd om inte museerna liksom kommer med där. Och samtidigt så tänker jag också att museerna har väldigt mycket att lära sig av den här frågan och att den finns uppe nu och diskuteras väldigt mycket. För att när det handlar om frågor om kanon och urval och då exkludering och också den här, jag menar, vad syftet är, om ett ursprungligt syfte någonstans är att tydliggöra vi och dem. Jag menar, det är vi många som inte alls är intresserade av. Men liksom att ha en kanon som utgångspunkt för att förstå mer, för att fördjupa sig, förstå liksom en viss typ av utveckling och vad vi i samhället har tyckt varit värt att premiera och sådär. Och vad som har haft betydelse för människor i deras vardag. Då absolut är det superintressant. Bra att frågan lyfts, men vi behöver också styra, tycker jag, hur den diskuteras. Ja, bara kort. Alltså vi vet ju som sagt inte särskilt mycket. Och läser man kommittédirektiven så pratar de ju om inkludering och mångfald och allt sådant som låter bra. Va? Och det här samtalet hinner vi ju inte fördjupa oss i den avsevärda problematik som kan finnas kring en sån här kanon. Va? Men den har vi ju med oss, självklart. Va? Jag vill bara säga det. Jag tycker det är viktigt att det är en problematik kring detta som vi inte hinner egentligen gå in på. Va? Helt sant. Vi hoppas att de frågar er under arbetets gång. Hoppas att museerna får vara med. Ja. Vi får ta kontakt annars. Ja, men det gör vi. Ja, det gör vi. Att de frågar just oss tre. Ja, precis. Jättebra. Vi hoppas att Lars Trädgård tittar. Tredje och sista frågan. På Finlands nationalgalleri har man ingen hållbarhetschef utan menar att hållbarheten angår alla i organisationen. Alla i personalen har fått delta i workshops som mynnat ut i över 1000 idéer på hur organisationen kan bli bättre på hållbarhet. Och det här har resulterat bland annat i en miljöstämpel som kallas Green Handprint. Skulle det här vara ett bra sätt att jobba med hållbarhetsfrågor på svenska museer? Christian? Ja, alltså varför inte? Alltså, ja. Ja.
Nej. Nej! Då får du börja. Ja, precis. Äntligen. Ja. Nej, det var för att svara på frågan om man tittar på hur de har organiserat det. Mm. Jag säger nej är för att jag tror det är jättebra med personal som är engagerad. Det måste man ju ha. Men om vi inte har ett tydligt uppdrag uppifrån att ledningen för ett museum säger att det här är en viktig fråga som vi måste jobba med tillsammans, då kommer det inte bli av. Då kommer det vara några få entusiaster som försöker driva frågan och som köper en tjänstecykel här och åker buss där. Men att, ja, absolut, alla ska vara med. Men det måste vara tydligt att det här är ledningen som bestämmer. Därför att ska det drivas och vi ska upprätthålla och genom vad vi ska göra, så många gånger så är det ju en fråga om ekonomi. Ja, men okej, det är klart finns det att flyga. Nej, men hur många dagar tar det då att resa? Alltså det är hela tiden avvägning. Och inte minst när det gäller utställningsproduktion så skulle man ju många gånger vilja jobba med mycket mer miljövänliga material. Mm. Men där är ju en budget som då ofta gör att vi inte kan göra de valen. Så därför tänker jag att ja, bra att alla är med, men tyvärr måste ligga tydligt uppifrån att det är det här vi ska göra. Ni tror på att släppa ansvaret fritt? Nej, inte släppa ansvaret fritt, men jag tror det är viktigt. Jag menar, alltså det är en så stor fråga som är så omvälvande och som där vi måste alltså vara öppna för att helt tänka om hur vi lever. Mm. Och där, utifrån det perspektivet så påverkas ju alla. Och jag tänker att, precis som Anna säger, att det är viktigt, det är en ledning och styrningsfråga. Men jag tror också att ibland måste man ju lyssna hela vägen ner i organisationen för att inhämta liksom kanske inspirationen, alltså drivkraften. Och den finns ofta, upplever jag. Mm. Kanske ibland starkare än kanske en ledningsgrupp. Och vi är nog i ett läge där vi måste fånga upp det och föra upp vissa frågor på agendan med hjälp av den drivkraften som vissa har. Och jag tänker också, det är också en generationsfråga ibland, eller ibland, väldigt tydligt är det ju det. Mm. Jag menar att vi behöver ju kanske vända oss till de yngre ännu mer och våga liksom ta de stegen som de yngre ser att vi behöver ta, fast det kanske är så, känns väldigt olagom. Mm. För alltså lagom kommer ju inte lösa de här problemen. Och jag tror vi är väldigt duktiga på att tänka att okej, men det här kan vi göra också, check, och så fortsätter man. Mm. Men det är mer angeläget än så. Hans? Nej, men jag tänker att även i det här exemplet som ni lyfte upp ifrån Finland så är det ju det finns ju de som driver och leder och arbetet, och sen så det stora breda medarbetarengagemanget som också liksom blir drivkraften i detta. Så att det måste väl vara en kombination av både och, men självklart utan det starka medarbetarengagemang som jag känner i min organisation kring klimat- och miljöfrågorna, så det är det som för att frågan framåt och gör att det blir verkstad av det. Så att det är väldigt spännande det sättet som de har jobbat i Finland. Och sen är jag inte säker på att vi ska skaffa någon egen stämpel eller märkning just för museerna på miljöområdet som de hade gjort i Finland där. Vi har ju kanske andra sätt att jobba. Men den här beteendeförändringen som krävs då, hur gör du som chef för att få till stånd en sån? Men alltså, jag har ju medarbetare som har starkt engagemang för klimat- och miljöfrågorna, och de får jag ju ta vara på och försöka att stödja och uppmuntra och ge så mycket möjlighet som det går då, att få utveckla och arbeta med klimat- och miljöfrågorna i organisationen då. Och vi har ju också blivit Sveriges första kravmärkta friluftsmuseum, och det fanns ju starka drivkrafter hos oss som då drev de frågorna och såg till att vi blev kravmärkta och att vi då jobbade fram hela den certifieringen och den processen då. Så att, och vi har en stad också med ett starkt miljöengagemang och driv i miljöfrågorna. Ja. Den får vi anledning att återkomma till. Det brukar vi säga nästan efter varje fråga, men så är det ju. Det är en viktig fråga. Det börjar bli dags att avrunda det här samtalet. Men först skulle vi vilja be er i panelen göra ett litet medskick till de som tittar.
Tips eller en spaning? Anna, du får börja. Ja, men en spaning eller tips på någonting som är på gång i koppling till kanon och hela det här med att vi ska sprida kunskap mer. Det är ju Bodil Jönsson som folk känner till mycket, som har skrivit väldigt mycket om tid, men skriver väldigt mycket annat också. Professor emerita i fysik driver nu tillsammans med Jonas Fagersson ett projekt som heter Uppdrag kunskap. Och det är för att de känner liksom att det här som pågår i samhället med fake news och hur ofta man kan säga att ja, men vadå kunskap jag tycker, så känner, har de känt att de vill slå ett slag för det. Så att det kan man se med vad de håller på med. Söka på uppdragkunskap.se. Hans, vad skickar du med? Ja, mitt medskick är, jag tror ju att vi lever i en väldigt besvärlig tid, en utsatt tid. Demokratin utsätts för prövningar runt om i vårt land och runt om i världen. Jag tror museerna har helt unika möjligheter att fortsätta att prata om demokratin. Vad det betyder för mig som människa att leva i en demokrati. Jag tror att vi med våra kunskaper och våra möjligheter att ge perspektiv och medmänsklighet på demokratifrågan, alltså individnivån, så tror jag att vi, det är en väldigt stor fråga som jag tror att vi behöver fortsätta att vara starkt engagerade. Museerna som en röst för demokrati och yttrandefrihet, det känner jag väldigt starkt. Hear, hear kan man säga på den. Christian. Det är nästan som att vi har bestämt vad vi ska ta upp. För att jag har en bok här. Jag har en beredningsgrupp för utställningar. Vi är 9 stycken, olika kompetenser. Och vi träffas och diskuterar utställningar och omvärldsbevakar. Och just nu så läser vi den här, Sverker Sörlins bok, Till bildningens försvar. Och den, ja, den tar upp egentligen mycket av det vi pratat om. Och har varit jättebra utgångspunkt. Vi är inte färdiga för samtal. Också för de här olika kompetenserna att närma sig. Alltså frågan om bildning, demokrati, alltså vad är fakta, alltså vad krävs för bildning och vilka värden, gemensamma värden och vilken gemensam förståelse behöver vi ha. Så det är ett tips. Om man, den är några år gammal, men den är väldigt, väldigt bra som utgångspunkt. Känns det som att ni har pratat ihop lite grann innan? Det gjorde vi verkligen. Därmed så säger vi tack till dagens panel. Christian Penalva, Hans Bergfast och Anna Hadders. Tack. Vi ger dem en applåd. Och jag vill skicka med ett litet tips om att omvärldsdagarna kommer tillbaka i höst. Vår konferens. Fullmatad med inspirationsföreläsningar och panelsamtal om museisektorns viktigaste framtidsfrågor. Äger rum i november den 14-15 på Sörmlands museum. Håll utkik efter det i våra kanaler och skriv in det i er almanacka. Länkar till det som vi har pratat om idag hittar ni på vår hemsida www.raa.se/omvald. Och där hittar ni även vår övriga omvärldsbevakning. Och som vi nämnde tidigare så kommer vi tillbaka på, i samband med vårmötet i april. Då spelas den in, museipanelen spelas in under vårmötets andra dag. Och jag och min kollega Karin Olli Nilsson kommer även att vara med som vimmelreporter om ni tittar på den digitalt. Tack så hemskt mycket. Och tack för att ni har tittat och tack till publiken.